barn rätt till sina egna känslor brukar jag kalla det. Och det innebär att vi vuxna behöver stå ut med att barn har alla slags känslor. Hey friendly, hold friendly, kom och var med mig friendly, hela dagen lång. Hey friendly, hold friendly, kom och lek med mig friendly, nu sjunger vi vår sång. Det har gett barnen mer självkänsla att våga ta för sig. Och det tror jag är viktigt. Det är liksom, det är allt, tänker jag. Få låta den här lilla Friendly gå till varje barn och känna att de tar till sig Friendly. Oavsett vilken känsla det är så får Friendly komma till dem. Att röst och ansikte hänger ihop för barn. Och det tycker jag de här rockarna kan hjälpa till att spegla. Man ser alltså när någon är arg och att det är okej att vara arg, det får man vara. Jag tänker att Friendly är ju en bra möjlighet för både de allra yngsta och de lite äldre barnen att få möta sig själva.